tror liksom att AIK älskar det här. Vem tror du gynnas mest av det här avbrottet? Jag säger att det är svårt att bryta igenom det här försvarsspelet. Ni hör vad de sjunger nu, va? Nej. Rickard Norling håller på gnaget. Han sitter där och småflinar lite. Nej, men att det är svårt att bryta ner AIK när de spelar så här. Som AIK-klacken fortsätter sjunga om Nanne.